Uppgift nummer 20. Beräkna arean av det färgade området. Så det står där. Så har vi egentligen är f av x. Så om vi dx då, så får vi från 0 till. Den här är ungefär 2,5. Om vi tittar bara för den här då. Då får vi egentligen f av x, primitiv funktion av den, från 0 till 2,5. Så får vi f av 2,5 minus f av 0. Då får vi, om vi kallar den för, A, ser vi. Okej. Och den andra, den större, så har vi integralen av f av x plus 1 dx från 0 till 2,5 också. Och den ger oss f av x, addera med x. Och det är från 0 till 2,5. Ser ni det? Hoppas jag. Att integralen av den första, den räknar vi den här arean. Och då fick vi a. Den här är a. Och den andra så räknar vi hela den här. Och vi skriver så här nu. Den har vi fått nu. Så har vi fått f av 2,5 plus 2,5 subtraherar med f av 0, adderar med 0. Så får vi f av 2,5 subtraherar med f av 0 plus 2,5. Som ni ser, den här delen är också lika med den delen. Så om vi skriver a på den då, plus 2,5. Nu då, om jag ska bara sudda lite här. För att räkna arean, den här gröna arean, och det här är a, så vi måste få bort a. Så har vi a plus 2,5 subtraherar med a och där får vi 2,5. Och den här arean måste vara 2,5.